Hei, hei tid, så det atter her vi noen nødgjøn parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og jeg får spørre, Paul, hva er det ikke til å gjøre det, Paul? Jeg vil si om morgen om etter det kanskje det er en kvinne som kanskje har en troplager av trikten, ja, så i frelsen, ja. Det stender her i Hebreerbrevet 9, at Kristus kom som høvdsprest og vers 11, for innan kom han til Gauvum, og han foretjøkte noen hit større og fullkomnere kjalt, som ikke gjørst ved hånd. Det som ikke av hans som skapning. Han får ikke vi blå via bokken og kolven, men vi sin egna blå. Øyna fyr vi alle inn i halvdagen, og var en evig endeløsning. Det så satt som blå bokka og tarva, og øskarna kvøy vi være slett av henne i årene og halkar til utvårstes røgnløk. Så sier han, hvordan mennker vår skal det ikke blå Kristus er? Han sier at som vi evig en anta bærer frem seg selv, løyter leser han for god. Rønse samvetskotikkere fra deg en versk, til at han er inn og livende god. Og så er han ta mittel med. Det er det som jeg husker om. Og som vi selv har vi haft det med det godt av, at vi er mynt da. Det er slett så lenge siden jeg at at det her kom til min, vi en myklare kraft. Tog at jeg har forsovet ikke nærkant jeg har haft troppeløkere av tog. Jeg har hittet som sannløkere. Men det rører jeg godt av å være stedfester. Og i fløyre og økken innanfor skriften her. Fyre til tryktene. Som er frelsen av uttrykk av Jesus Kristus. Ja. Så jeg vet ikke hva du sier om det her, Daniel. Jeg tror det er godt. Ja. Det er kanskje den sterkeste avbendingen, en av de sterke, som viser amonen og i midtelen til ytra, og så til goddommelige. Ikke bare at innere, men til goddommelige. Og vi som mennesker er opptidsen av til ytre. Ikke så ganske utskjønt og så videre, men mer eisen er her, tatt med større tydning av hvordan vi oppfatter oss selv, og hvordan vi vil oppfatte oss i åkere et bord av øren. Og det mestrer oss øyene jeg. Og selv om det til eisne, det er eisne viktig i midtel mennesker at man hever lukket som en vanlig, normal oppførsel. Men det er ikke det som dømer oss i for gode. Og det er det som vi ofte halter. Og så røyner vi av menneskens lian veie et la vois at toknas gode vi brøyter okkar etfer samsværende, ja. Men det hjelper oss omgang til å kjenne oss rein. Og til et øyla viktig punkt som han kommer til her i vers 14. Og han sier hvordan man kan man skal ikke blå Kristus er hans som vi evion anda bær frem seg sjølvan lyta leisan for god rensa samviskotikkere fra deion verskon til å tjene hin og livande gode. At det var det syste hele verset å lese. Ja. Og til å få det opplyst, til å gjøre det omgående for negvi, til det hever så helt av med at det er grunnleggende. Det er grunnleggende til som god hever gjørst fire i okken, og som teler, og som tar og i vidt, sånn at det er. Takk for det, du. Og ta kjemmer hans nye tryggleggen. Han kjemmer på hans rommet at vi vil ikke opptidgen av hvordan
vi skulle uppföra oss om fyra att tocknast. Gott, ja. Så han skulle vi då till det bäst för oss omkärsresten. Jag har varit uppföra oss ordentligt. Men här till immun till det här. Och ja, det är rattla näck människor som strujast vi här till. Ja, det är illa mest. Ja, ja. Och jag tycker att enastas som kan hjälpa på det här, det är det här att Guds år vid hela andan vill upplätta fyra och människor. Det är det så självsamt samliga och i mitten. Ta åttare och ennare här. Ja. Då han ser här över 15 så är han ta mitten med över fyra nutjan sottmål. Så henne kattla och skulle få äviga nerv. Och i lov av vår värld, efter att dejen har rått sig till ändelösning från bråten om under den förra sottmålen. Alltså, de hever åtsärsta till enterlösning från bråten om under hinnen förra sottmålen. Här som arvarskäl är ju också nejut att de är hansare. Och gör det arvarskäl vid präckvar. Arvarskäl kommer ju inte att gilta för den efter dejan. De hever aldrig kraft så långt som han lever som gör det till han. Tog var helt i sin fyrre sottmål och vuxer och åttan blev och så framvis. Mm. Alltså här är så näck som pojkar och ett här som sånt. Alltså åren är så klar, men vad är det han vill ha åken in oj? Ja. Yeah. Det är han vill ha åken in i himmelen. No? Så löst, det börjar så löst som jag är. Ja. Det som är största antydning värt här. Att blev Jesus här. Det är en väldig antydning för god. Så var allt uppgörst. Vi tog nog dig, han sa att det blev han sa rönsar jag kom från alla sinta som ständer. Yeah. Han sa så enfaldra. Att blev Jesus här så när han sa rönsar jag kom från alla sinta. Ja. Det är ett år som kom till mig nu och samarbetar. Vi blev Jesus här. Vi kunde säga att blå Jesus är ett marskamot. Det vill säga att det är ett åren och ett attarna. Och den gamla sottmål, han omtalade det som hej agerar vid åren Jesus är blå kom in. Ta våra, och att det här är skrivet till hebreerna, så att det här brevet till hälso och ölandäck till de jötska sina, eller fyrkipanna som god hej givet Moses, ja. Som alla pekar fram emot det här som marskar mot honom. Att nu kommer Jesus och han kommer vid synen. Är vi av blåa? Vi oss inte anta. Och böter fyra ödbrottarna. Det är det som han säger här. Han säger att efter att dig har åtsärsdär till ändelösning från brottarna under hin och fyra sottmålarna. Och det här... För jag brukar säga året ganska marskamåta. Ja, men här är, och i här som förrän är det en ärvig bröjting som omgång du kan bröjtas efter. Och det vill säga till att Gud, han rocknar inte vid åkara insatser långt. Om man så nägan har gjort det. Det är för göttan och värt det och allt annat. Det måste halta fyrkibannar och offringarna och allt det. Intill sonren kom. Som skulle böta fyra. Bägge tarra synd om en eisen fyra atlan heimen. Alltså synden är tjocken ötlun. Här är blåa jäsar. Blåa jäsar kommer in så är det ett åren och ett attana. Och vi är kattla ju attla till att vi ska sutja okkon attana. Ja. Att dejen hever funnits det. Typ. Jäsar blå talar om att det blev uthäst. Så att han lät lyva. Og det var et ervet offer, en affær for alle som det er så suttet, og satt nu i Hebreabrannen. Ja, og jeg snitt her, og i 14. verset, ja. Og i 19. kapittel. Ja. Til Kristus var ikke en i halvdelen av han som gjør det var ved hånden. Og best var mynt av henne sanne. Nei, han får inn i sjåen himmelen. For nå står jeg framfor jeg som Guds, og hun til best. Ikke helt til for han skulle... offra sig själva mänkar för er.
Og så høvdspresten år etter år for inn, og jeg holdt ikke dem, men vi fremmer han dem lov. Så måtte han ha flyg ofte fra til hjemme ved Grunthav. Men nå han vi enda tog igjen åpenbæra vår øyne for fri atler, til å takke på skintene vi offrer søgne. Og han så menneskene er leia at dødge øyne for, og her etter et dømer, så skal Kristus øyne etter at han øyne for er offret vår, til å takke på skintene som mankom ære for, åttan sint, åpenbæra seg tøym til frelse som bor i et rom. Jag vill ett sjalsom vers. I minnest det är några år så gärna ta i det. Jag uppfirmar tuttningren i som versen om. För han ändrar teker några ting som är då omättliga. Jag vill säga stäfästande i munnen hovhajm vi om. Så tryggt det är av era hansar. Ja. Det kommer alla att finna fram. Ja. Ja, og han forløker den i himmelen, altså. Det er her utenfor frem til øyla. Ja. Som han sier. Altså, det er ikke endelig. Det er kjennelig og til at han løpte til fortsatt. Alt er en veldig antutning. Men så får han, her som han. Ute av kjennelig. Ja, ute av kjennelig. At han har. Ja. Og så at han har, så det han er så reiser han opp. Ja, nu hever han nesten fremme ondt for å klare og i Hebreerbrevet noen alt det som tabernaklet heier, var mynd det av, va? Men han viser til det her at han får inn i sjåvan himmelen. Han får inn i sjåvan himmelen for nå å stå framfor Asjon Guds åkken til det beste. Ja. Så er det kontrasteren til tabernaklet, helgedommen, og det aller heiligste her som høvdspresteren bare en av dem året slapp inn at gjøre båt for folk. Ja. Og han er jo nødt til å gjøre båt for seg selv om året, men han var så eisende vi og i tog båter versen her. Og det var så galt han i et år, kan man si. Ja. Han måtte etterfra året etter at gjøre det samme. Men nå er, og det var enda en, man kan si, en gjørskan helsedom. En kjønnelig en gjørskan helsedom. Men Jesus han fer inn i himmelen, inn i det himmelske. Og det er her vi alt kommer fra. Ja. Og snur seg om faktisk. Så hadde jeg selv i samband med den 12. kapitlen, 8. affæra, og noen detaljer her, at dette er så omvittlig frugjerende. Det er versene som stander her i samband med ta igjen for å råkne høytningene vi, og ikke bare tale til jøtere. Akkurat. Tøy at han sier her at ja, jeg ble så inspireret av det her nede nå, og jeg tar søste døk nå. Han sier her, men han er båret frem, vers 12, åkt offer for det. Senter, og jeg så igjen sett seg vi, høyre og håndgods. Og bo gjerne oppverst etter at fortjener hans skulle være lagt der fauten hans til skam. Tøy vi øynene offre, hever han vi alle, kjørst deg fullkommen som halka vi er. Ta vittnar oss når jeg anten fyrir jokk. For etter han har vi sagt etter sattmannen jeg skal gjøre, vi teg etter tar det her, sier Herren. Jeg skal letja lov om min her gjørste torra. Jeg skal skriva at det er sinne torra. Og synder tar det lov på torra, skal de ikke minnast at. Og her som fyrirkjøving er fyrir. Synd, fyrir teg, er ikke langer offer fyrir synd. Altså, dette er grøy mot hjertet, dette må jeg bare si. Yeah. Altså, som sjaldan fyrir, altså. Tøy at det er så ommetallig, talande og godt. At hitje at og det er gjørt så til at Ishtesba i versene tar treiter god gøymer til her av Kristus og kvulto tog han med i bæra bæra til her og en kvarve sjån vær altså, det er kvarve bæra ja. Og så heter søtna Golgata kvulvo til her holdt tog han ikke vær anna enn glømska her. Jag tar det grund kvar till en skuld rinda väl.
Alltså bara tanken om kvart jag och inte skönliga avvärska, ja. Men det är inte så färskt ut av Golgata och nu är han färgen, ja. Så särskilt du här att det här Jesus åkte på Johannes och säger vi igen att det är med vårt och innan. Arren har han sagt att jag måste ha motsatta tidigare. Men nu är bra. Han hänger på Johannes och säger det. Och för att ta i lötet av Johannes han har inte så in. Alltså att det är bara så verkost att det är så stangerat alltså. Mittland av sista. Ja, ja. Det är... Alltså att det värsta som han gör det här är så störst att vi kommer ångra det till att grunda det här ut till fulla. Nej, nej, nej. Men jag också om att vi tar vi suttar Jesus här och Johannes samman och i vissa kapitlet där Johannes är. Ja. Så ständer det här att det här var en samtal vi Johannes. Johannes døyparen, ikke Johannes evangelisten, men Johannes døyparen. Og der spør han hvor han døyper, da han ikke Kristus, og han heller ikke Elias, profeteren. Og så sier han her, så stender vi her, at dette hendte i Betania, henne med Jordan, her som Johannes døypte. Den etter, sa han, altså Johannes døyparen, sa Jesus komme til sin, og sier, hikk lamp Guds, som teker bort sint heimsens. Og en av forsettene sier han at det er hikk lampgodsa. Ja. Og ja, at jeg har sagt heimontå, som var så innalige og i ødelnesen offring noen, og var så tilvidet om at jeg har vært for terra sinter, terra daglige sinter og terra årlige sinter, for alt terra sinter og løyva, så var det nødt til å offre lamp og lamp, altså. Nærmest sagt etter tørve omfram til årlige. Altså, det står både hattøyen, høyspresser for en av fem årene. Så skulle det komme faktisk via en lampe og offre til at du tar kjørselen sint. Og tog sier han eisen her at så skulle han døy flere ferie. Hvis det var det samme systemet som for hver ferie er det to eller anker av åkken gjør eller sier eller hukser henne sint, som er et offer til. Ja. Ja, men det er bare et offer galtende, og hvis det er det gamle systemet, så skulle Jesus dø ofte. Så dø for hver affær, og i ånker av sint deg. Ja. Men som han sier her, og meddeler jeg godt, her er det her begynnelse av kapittel 12, här som han säger här, att lagen här bär skuggorna kommande gå och inte sån och myntare, då kan hon aldrig vid offren och tar allt och först och är av nödjum bära fram, ger att det är fullkommen som kommer fram vid termon. Annars hötte det ju helt ju pärta bort det fram, och tog att din offrande inte långt haft syndra samviskna, ta det ena för vår rensa. Ja. Och till sig, visst det är offren hade varit nog, ja, men så var fint. Du har vært her offre en affær, du fært du bare å gjøre, du blir ikke kommet etter det. Og det er så det som er vi Jesus, at en affær fyre atler, så vi en noen offre hever han vi alle gjørst til fullkommen som halka være. Og han hever gjørst. Altså, det er Guds versk, det er ikke menneskets versk. Det var det til, så stod det ikke. Men dette stender, tog det Guds versk. Ja, det tog det stender. Ja. Jag ser om herr Farnason, det har han sagt. Templat jag syns av Jesus, lamp för Guds, så han. Det må inna synd är känt. Fördömt och förtaft och stävet han. Så lyser han ett och ut i Sanchez. Ja. Jag sa han, i troe og i liv. Jeg sa han, og jeg vet hva vi blir. Altså, nå er det blitt så øynfalt. Ja. Ja. Utrolig øynfalt. Ja. Ja. Det er til alt kjørst, altså. Til alt kjørst, ja. Som tenker på sin timesens lampe. Ja. Til godt å stende så løst. Ja, det er veldig riktig hvis det ikke står.
Så här är det inte någon antingen alls. Nej. Det är akkurat det. Alla är lutet. Ja. Men samma vi här i Luff, så är det så att akkurat hans hanker som Paul sippar till, han är att finna på YouTube. Så om du letar på YouTube efter Herlof Arnason, så känner du också kött fram att han sänker ner. Det är en gripande upptökas. Ja, helt enastan. Ja, han vittnar in i mitten och synker och vittnar. Så han minnas vid att Herlof från att ta av. Ja, det är enastan. Och så ger han sig upp halten in i mitten alltså. Ja. Med gärna synker rösen. Alltså det är väl akkurat som personen är att det är, han är det. Ja. Och det är inte patisk. Alltså. Nej. Det är akkurat det är att det är liv i hästen är. Att Jesus är dig ger åkken liv. Han som reis upp åter från dig. Hick är värd dig men är livande i allt och alla över, säger han. Vi är Johannes ute i uppenbarelsen, ja. Och här till er, vi skiljer det bäst vid det som Jesus själv säger om kvejtekottene, för att det inte gör något dörr, så är det bara det ena kottene, men dörr till det, så ber det han nekvann avväxt. Och här visar han nog först och främst till sig själva. Ja, och östen tar han nu, han fär från jorden i ett lim, alltså. Vi läser ofta om att han får, alltså. Till älgar, ja. Yeah. Men det står inte på en lag så i brevet om att han får in här. Och det står inte så mycket verkost. Mm-hmm. Nettopp akkurat att det är. Vad han gör det? Han står framför god och om det bästa. Jag har också där till, alltså från Lyeng. Och nu var det livet. Och så är han här. Och om det bästa. Alltså han försmakar av tog. Så äntligen skulle det bli vad. Att här är ången tog. Så där kunde det allt vara. Så vi nu tog. Alltså alla togna. Men det då har vi inte förrän någon vid en. Men också där till. Alltså, han kommer nu in vid Ötlån som han vann. Alltså. Jag har gått han. Ja, han blir grävlagt och ja, men han är här. Så kom han efter och vuxte sig för ett tag imorgon. Och lät oss skjuta sig. Här var det, han vuxte dem en händerskydnar och fötterskydnar. Märkena är ju alltid det. Då. Men det som är beundrar vi flöjde av dem gamla. Ja. Och särliga herr Varnason, han var på det bästa att jag var i han i Åltrusen. Ta han, alltså, han får ständiga livande gjort det, Kristus, och i sig själv om alltså. Så vi ska där hur med er. Ja, ja. Han var en öjliga, närvarande och livande personer. Och jag minns handlingen här. Han är här ja. Någon vi Sverigeskötte ja. och Torskötte, ja. Och vi var ofta inne här och köpte så. Han hejde så han stod till att tänka sälja ästen, ja. Omfram böcker, ja. Köpte ästen böcker från honom. Och han var alltid intresserad av ja, att prata. Alltså vi åkte bara ut, alltså. Ja. Han var en äckla livande personer. Men akkurat det här upptökande här alltid är så öjliga, speciell och stortliga att kunna häva vid ägarna för ettertöjna. Eller för nutöjna, men det är ju tidigt upp i truschen och en affär. Och så akkurat så här minnas vi den. Kanske vi som bötn skiltet inte ordentligt ta. Går så gott av er. Men jag tycker att det åter nu till er verkligen inspirerande. Ja, tar det då. Alltså Johan var anka. Ja. Ja. Han checkade öllan mycket på ytan. En samband vi allt det här. Ja. Men så är det att komma vidare i saken. Ja.
at det man sier her, altså, ja, i ætlum brevnum her, det som du sier, det øyla klart, men det så innihalsrukt, at det kan være ganske synd torsfors fyrir okkur at skilja, men her ja, han sier her, to lese her, som, men her som fyrirgjeng fyrirteg ikke langer offer fyrir synd. Ja. Og til å være størst år. Altså, her som fyrirgjeng fyrirteg ikke langer offer fyrir synd. Er han ikke offer? Nei. Og tog blir det så omheten av viktig fyrir okken. Ja. At ta og i vid føl okken fordømt han, ja, hva vi har gjort okkskreft, og vi vet det. Og vi kanskje har vært rønt at skakke omtene at det er vært kjøret, ikke vært en kjøret, men innast inne så vidt vi, og til nøyvere. Men da skulle vi vite til at vi fyregivende. Ja. Det ikke noe som vi er nødt til å be om fyre hver affære. Så gjør vi faktisk det samme som han tar seg om her om lovene, at det bare minner og er synder. Han sier her, ja, men vi har sånn offron, vissan til det gamle sattmannet, vi er kvart er mynt om synder. Og med kvensla vid så gjerra, ta vi kanskje komme nei av okken sjolvon, til vi vet at vi har gjørst okkskaifta. Og det som så omedelig er viktig for okken, det å legge dent av synd offre, som Jesus Kristus. Ja, jeg har gjørst skaifta, og jeg slipper ikke undan deg, og han ser hvordan røyene skaker meg undan deg. Men i stedet for at lykkes med å gjøre seg ritual ved en synda hjortan, så at prysa gode for synd offre som han gav for åknet. For at det er sånne blåe som egnet for alle her rensakken, og som en konstant, en avhaltende rensan for åknet. Ja, men han sier her i vers 23 og i kapitel 12 at jeg minnes dine faren om deg her, etter at de var opplåst. Talten jeg strøy og i løyen kom. Et var at de selv i hage og trangt om vår kjønløk. Anna var at de tok og lot vid tøymen og i sløy kår høtt. Beg høtte de samkjensler vi fengen om. Og til bøyre tar vi glede om til at ditt åtte var rent. Ditt visste jo at ditt åtte selv at du bedre og øyne som vil værende. Så kommer det et uttrykket som kommer nærkere for fire. Kastet du ikke fra at du kan dirve tykkere. Det er vel større løn, det kan tørre være tål, så til tøyde det har gjort vilje av gods, kunne få det som lov er. Du er bare så lykkelig stund enn, så kommer han til å komme skjell, og han skal ikke dra alle. Men hin rattvois og møgn skal liva tryggf, og sextan ondan hefur salmodins tokkarlansara. Tau vit ikkje av tøymum, og séast ondan til fortæping, men av tøymum og tryggva salmodins freds. Så endar 2000 kapittel. Ja. Og jeg halte etter en sørre konstatering av Nøkron, som han vittjer òsne teg som få ha og løye ilt, og så framvei, så. Ja, han ender rett og slett alvorlig der. Ja. Det som er så opplittende i øyheten er at at vi gjør så veldig vel i at trykva tog som er omøvlig for åkken, men at trykva hånene. Ja. Tog, som han sier, at min rettvis, min rettvis muskel, livet av trykv, og sikst han undan, altså sies vi undan trønne, til vi halte hette forlatt, hette er forbøylet. Ta, nye gjerra vi til fullgjørda verset som Kristus gjør det for jokkona, og til et uttrykk som jeg har hørt av og av, som jeg faktisk ikke tåler, er til ta og ta og ta oss om bøylige nøye. Og som en sier om til ja, nøyen ikke, hun ikke bøylig, hun fullkomlig avkjøps. Fyre okken. Men hun kan unge det bli bøylig, til hun kostet Guds egne sånne alt.
han gav allt fyrir at vi skulle få nøyna åkjæpes. Fyrir åntja. Og til her og det faktisk ligger til om god til å takka ui okkom. Tryggva vid honom som gav sonsyn fyrir sinter okkara. Og vi lyta av te og ikkje av okkar egna allt mövlig hva det skal være. Men vi lyta han. Te hever gods takka. Og det ofte lettere sagt enn gjørst, tog at det virker for lett, og tog kan onke finne på at hos om bøylige nøye, men nøyen hun koster i Guds sånn i alt. Men helt til alt det er, at han frier Jesus skal, bøyla som er avkjent vær, ljøs i løyen vår nå, tog i morgen trykket her. Jag hade möjlighet att lycka här som var någon här. Så jag kände mig nog liv. Jo, absolut. För jag människor är inte skiljade. Så jag vet att jag är så nekvant, tuttning. Alltså. Det säger bara att jag känner inte nöjen. Akkurat, ja. Alltså den nöjen och hos hjärsta som Jesus köpte med er. För att det är hans mörker svart. Av krossen han bär. Er grunden til han er bitje nå, alt mot og alle da. Vi krosser fjallt og litt om stormer, så som var. Altså, det er så trygt. Ja. Vi kan bitje om vinteren er blæsa og vilja røyne det. Så er tryggvingen godt av å være røynt. Ja, men akkurat det her du sier om å bitje og ha det her. Mm-hmm. Hatt det her som er gods tokka. Ja, det er gods tokka. Ja. Og til det som er tydning. Men jeg merker det på en løgn av maten til tai er kvile best, så merker det at det lukker som om det er her som lukker som vil teke et ånda mer. Jeg synes jeg kvile til hva som man skal kalle det. Jo, det er lett ikke to helt av å være så nevnt, men det er ikke så nevnt. To års da. Det er akkurat det, ja. Og det her kommer ofte at jeg må kvile best, altså. Ja, det er sikkert imens å oppleve det, men jeg kjenner det så løsende, at ta, og jeg heter her ordentlig å fytte meg, ta er jo rørelig. Ja. Ta kvile noe godt i er så sterk. Ja, hun er så sterk. Ja. Og ta er hans ræverske, ja. Men det kan også være det at man framlöjer att det själv vore. Ja, det är det. Alltså, det kan gå svär att... Att man vill ha en präck för på andra maten. Det är rakt, ja. Men löjndamålet, oj, hästen här, det är det som han säger här uppe att ja, han bara läser bara från vers 11. Det känns ju läsa lösen drösen. Det är så omvetaliga gott. Han säger, en och kvar präster ständer dagliga och ger tjänast och ber fram som i offer fär efter fär som tar aldrig kontakt av borst och synder. Men han, och vi är vurs till Jesus Kristus, men han häver både fram ett offer för synder och häver skyan vi alla sett sig vid högre handgods och börjar nu bäst efter att fortsätta hans här skulle vara lagt foton hans här till skammel. Tog vi einon offre, hever han vi alla gjørst hei folkom som halka vera. Og så kommer løndarmale som hjelper okkon her og nu. Og til det som han sier at ta vittnar eisne heila i anden fyri okkon. Så etter at han har sagt, hette er sjått mellom jeg skal gjøre vittne etter tær det jeg sier Herren, jeg skal letja lover munar og gjørstet tæra, og jeg skal skriva tær og i sinnet tæra, og synder tarra, og lovbrott tarra skal jeg ikke minnast atter. Og hatte det som Guds ande, heila i anden, ande Kristus her, er given okken til, av vysokken av alt dette her. Det er vittner eisen i heila i anden fyrir okken. Og det er, altså det er så omedelig størst. Jeg kom ikke for å bo i akkurat dette her, da jeg som unge med over, for nekvunner han faktisk har jeg oppgivet alt da.
kjente og vel opplevde at hele anden lustig etter oppfirmer. At jeg får så lengt opp om det som jeg kunne forstande. Og tilførte en kvile, en visse og en trygt som, ja, jeg visste ikke at jeg var mulig. Nei, men så er det da. Ja. I Trønne, hun er en omøvelig menneske, er omøvelig, altså. Og i sin opprona, ja. Så tror jeg at det tror jeg trykva av en person skal leve av et liv. Hun skal ikke komme for dømen, men til å fjerne om fra deg og til liv. Altså, så er jo han ikke etter av det gamle. Nei. Det blir ikke til. Nei. Det blir ikke til. Nei. Men hette er glede bådskapen, evangeliet. Hette er det, ja. Og hette er til alle mennesker. Ja. Det er ikke mennesker undan til ikke som bådskapen. Nei. Det er det slett ikke. Det er mest man har vært at man tar seg av mennesker. At jeg vet at jeg vet noen på en eller annen måte, altså. Ja. At det er det for deg, ja. Ja. Och det särskilt var just nu där vi står först in i 11 kapitel och läser om vad tryggver fotlvissa om det som vånar vi. Sandföring om det som inte sast. Och för i henne var det ju henne gamla och fick gå en vitt spår. För tryggfärd har vi det höjmerna skapt vid året gods. Så det inte är efter henne kännliga. Det som sast är vår tid. Vi trygg offre i Abel god og bedre offer enn Kajen, og vi henne fikk han den vitspor at han var rettvis. Det er god vittne om som datter gav vår hansere. Vi henne taler han enn til at han er deg. Altså, etter her er at han bærer god frem den rette offre, altså. Ja. Gaven her som han bærer. Og det har sett sammen med Trønna Kjå. Ja, det er Trykkvann Kjå. Ja. Og han nevner så nekvar her. Ja, det er så nekvar, ja. Jeg har jo ventet å lysne atter til her i 20. kapitlet. Ja. Her som han sier at vi tar at vi nå prøver i blåve Jesusar hava dirve att färra in i helgedomen. Ja. Alltså, det här dirve som Hebrea bra tosar om, det kvillar fullt och helt i tog som Jesus har gjort för oss. Ja. Och inte av oss själva. Vi tar vid och prövar i blåa Jesus här av att dirve för in i helgedomen som han vikt och nuttjan och livande vet till jag någon förhändje. Og så kommer man tankastryka, hva forhengje er, det verlige forhengje, det var ikke bare teppet som skrattnet, ja. Det er holdt hans, altså likam hans som skrattnet, ja. Og vi til at vi har ståren prest i huset gods, så lærte de åkken støye frem vi sånn noen hjerte, og i fotlare troer vi så, vi gjør stund og renser ære fra ringer samviske og likamen i tvåa ære vi regner vattnet, og så sier han, lær dere å holde av vigilia fast, vi jotting vånar okkara, kvøy tøy han trofaster som gav lyfte. Ja. Så det svære til alle okkara fordøming som kommer mot okkara, at vi holde av vigilia fast, vi jotting av hese vånene, at Jesus blå det som frelser med, og hever frelst med. Jeg hadde fast ved det, og han sier kveld. Tøy, han trofaster som ga lyft. Ja, hvis det så, tøy, så igjen jeg sa etter her, hispe i versene, og i Filipperen 2, vers 12 og 13, her han sier, «Anså tid tog jeg elsker og mun i alt det over løyen, så arbeider jeg ikke bare som tog jeg var tjatikon, men oppe at jeg møyre nå ikke tjatikon, vi øtte og bivann på freds og tikkere.» Hvis du stekker her,
så fast det ikke fætrøy til det som brevet vil ha at jeg får fætrøy. Slett ikke. Og så ellers kjente jeg meg en av tog i munnen og unga løyver av bonden. Hette verset ble lyset opp, men unga tog vers 13. Og ta Jesus selv og så vers 13, altså vi tar med egen som et øye suttet da. Vi tog innere egen, og dette gjørste jeg akkurat opp og skilje av ånene. Så sier jeg til at du er god er han som visker uttikk, og bare jeg vil jo viske. Etter gavet vil jeg så innom. Og hva først du har vite da? Gjør alt hos denne knær hos denne ivast. Og ta mat i flennene. Men så allmyntelig tåser han om, så dyr jeg bare sannløyke. Jeg vet, vi kunne føre knarre og Iva, så han arbeider i Jokkom. Det kan ikke være til øyne mest litt at oppleve det. Ja. Han han som visker, ja. Ja. Bære vilje ja. Og er visker. Bære vilje og visker, ja. Så står han tøtning hever han og høyler anten ujok. Og nu skiljer vi bedre da Jesus sier at til anten som gjør livet. Årene som jeg har talt til til karriere, ante og lov. Og hvor er det ikke til som går til høyler i anten? Altså, det er han som er ujok. Går til høyler i anten. Og han er jo Jakobsson som bæg som innsiktlig og æsne som panter på arven, som i dag, ja. Ja, det er det som er trygg ved at Galater bare tåser om at det er siktning Abrahams. Ja. Det er anten som er givet noen. Vi ædler oss inn og siktningen. Ja, jeg tenkte jo at det er litt kjatt, det er bra Abraham. Och jag lyser det i ett kapitel så. Det är lätt att föra vågar till Abraham. Ja. Det är tidigt som är som Abraham är en sån liklig person. Och jag lyser det ner. Han var ovittlig. Men han säger hej så är det så är han rastlig. Jag vet att vi tar som tafyr. Ja, ja. Att han var troar den här färger. Ja. Men han är ju fullkomna uppförsel. Nej, han säger vi svarar att jag måste visa mer alltså att han har ju rätt att säga till vera. Detta mojna och sista mojna. Sista mojna och inte kvala mojna. Ja. Så han, alltså troar den här färger, han lär ejst under människans liv och ötta. Ja, ja, men till er. Det kan skifta. Och vi först blev man löjda klackor av tog människa det. Det är övrigt i andra det. Det är människa det jag vill släppa kjalt ät. Det var äran av fyra till som det enda roja. Ja. Sitta och fryta sig iver. Det är gammal så att det fryta sig iver. Att det var bättre än andra människor. Och det är på ett mösa. Alltså vi tar finns ju en annan teor då. Bara att du läser här som Svartna Grintbräv här. Och till kapitel 12 och här nere efter. Det är en lyser att det är. Som är alltid är så en stantande gott för det. Det är en annan människa. Jag stär först oss i oja. Ja, det är 12 kapitel, ja. Jag var rösa mer. Det var att det inte är till beta, men nu kom jag till tjärn och uppenberingar för det här. Jag var ett man och Kristus, och man var olika med honom, var det inte. Eller åttanför lika med honom, var det inte. God var det här som för 14 år så gärna var riktig bost och lojken i trihem. Jag tror jag med av oss i det. Och kan vara så sier han, og vi vet at hese med over om han var i likanen, at åttanfyr likanen vet ikke godt vet han, at han var riktig borster inne i paradis, og hørte avsidig år, som ikke menneskene løftet til han. Det var sløyken rødskimmer,
Men det var selv om det som er ikke, åttan av vaglaget min. Det så er det mest litt. Hette var jeg med over det, han. Mm-hmm. Ja, Paulus, han. Og så fer han vågjere, og han sier til at Herren har sagt vi seg, at han tar han så over kjemlatter og finner seg atter i hele hjørnet. Så sier han til av i vers 1, og for at jeg skal ikke gjøre med stålene av innom høve og åpenbæren kom, er det mer givet tarner i holdt, åndsjøt satans, for han skal slå ham med, så gjør han ikke stålene. At han skulle vojtja fra meg, be i herren om trutja fyrer. Og så kommer jeg til her. Men han sier vi med, nå er jeg mojnet her nå mykje, til kraft må vi være fullkomne vojtlaget. Tøy det som er helst av vojtlaget mojnet, for jeg kraftkrysser kan kvile mer, og tøy har vi gått med å til vojtlaget, og i ringer i viffer, og i nei, og i æsak noen, og i endes for Kristus er skuld, tøy er vojtlaget er sterkere. Ta sitter och läser och till hårt inne och då nästan somnar jag väl vär och då läser jag det så matar vara öjlig övåt då han lyser några ting som han tackar gode för och då han är bie god om att sån här tarner i halten någon andra satan skulle vojtja fra sig. Men Gud säger nej till att han gör sig stora. Det var först att göra det stora. Han färdde att vita. Mm-hmm. Och att han skulle vara fram med att han hade någon sorts affär. Men han säger vi med nej mån är tär nå mycket. Till kraft mån är fullkomna vårdlöka. Och så får han in i det här. Och han lyser det här halt. Halt av metalliga till antistjärande för det han som sitter och nöjter löjde alltså med en alldeles och svara och glömmer det här strabass som det kommer att sätta ströje som vi är och så säger han vet jag i 14 verset inte någonstans i ett röjare att komma till tickare tre och fär och jag ska inte falla till kontrollbyrer. Då jag söker inte till oss och till öja, men till kun självar. Det är ju inte bötterna jag skulle savna till föräldrarna, men föräldrarna jag skulle savna till bötterna. Men jag ska vid glädje offra. Jag har varit offra vår för saler tickare. Om jag så vara minne älskare av tickon. Det är smöjre jag älskar tickon. Men jag vill allt det kunde bli det själv var, men att det var snällt och fänka att det kunde vi svika. Här vill jag ta just med vinning av tyckon i nökron av tajmon och jag har sänt till tyckare. Jag har bara tid att svära, vi har sänt till himla av den vi. Jag har tid att göra nökran vinning av tyckon. Tänk och vitt inte samma och samma ante som att fåta spår. Alltså det är öjliga mörslet att läsa. För han får så länge nyer vid tajmon. Och i tarra mat av er på. Att det inte kan vinna tar åttan till att han själv är vår vajk. Så i tar er stäck. Tar halta sig komna. Och det är jäkert. Inte antagligen. Nej. Och och så säger han, titta, jag var nog långt helt i att jag är för tyckon i värje. Vi värjer också. Nej, för jag är som gods. Tälar vid oj Kristus. Men det är allt tyckon till uppbygging. Jag ska må in. Alltså, detta verset här. Det är vad jag säger. Det är allt för jag är som gods. Det är inte för människor. Och då nu så tjar vi Jesus och Johan. Mm-hmm. Och i tajm, den som. Så han vill så tjar han er. Ja, det var så av metalliga människanslig vidskifter som han. Ja, och tej var ju oj. Och tej hade hoa rockna han efter människanslig och matstötja. Ja.
Og ikke råkna fyrir til han som han var, han var veldig kattlar av gode og senter. Og han nevner noen prekkfer som apostel og så videre, ja. Men dette var jo de samme personer som har forfylt til kristne, til tryggvande. Ja. Men som av gode var begge eimukter og mukter til at gjerast så mye Kristus og lykker at han sier at ta og veiker jo sterskere. Ja. Ja. Så der var det styrke Kristus som kom best til kjøntar. Jo, det var at han var så veikere at han døde av krossen. Ja. Da kom det veldig styrken fram. Da han så menneske døde av krossen og gav seg til å fyre åkene. Det er jo veldig å tekne at døde av pandemata, en vann er slik han døde. Men det var her i Syrien da. Men kvar är marschet och kon i det alltså. Skulle vi inte harmas om att vi inte var lika ettla fyra som Paulus. Alltså det lunch så att det tog i ettla. Kus stilla man sig vis man. Ja. Tog vi det här var i färgen. Alltså en omätade ja. Vad ska man kalla det? Frals. Ett omätade frals. Det är minst där jag började lägga ut av Facebook. Så var det några som höll mig för kjöltor och talade igen för så vitt. Men skriver jag det med natt. Jag säger, jag visste allt då. Men jag visste inte att det är ett tog som jag citerar i skriften. Så syns jag det kvart jag vill och og det er bare at det kom det beste. Så det ble tøkt. Det er at ta følt i nek av hæsson som jeg leser her. At du ble nye kjørter. Fyre til nye evner eller fyre. At du vil til nek av som ikke var. Så sier han. Røyne med motiver. Ha? Akkurat. Ja. Hatt det alltid vært. Og hatt det fyrt alltid vært. Hatt det fyrt alltid vært. Ja. Men det brøyde ikke på Guds kall. Nei, slett ikke. Det gjør det ikke. Og vi må fyre halv dagen til Guds kattla, først og fremst. Og skal jeg videre Guds kattla med her, som Johan Lanten gjør, han videre da, og møte det han ikke. Så vil jeg si at her at ja, det er så løy å si at han, men så ger Herren en lösning. Allt. Jag har omkant i icke, säger han just lösning. Det har vi icke. Jag har omkant i steg efter. Och tog oss. Och här tappade du, vet du. Här vanns du. Du är så att det släcks för att rätta för att ut och trätas om skrifterna. Nej. Det är en båtskap på som har ett ändamål i sig självån. Och åren ger anden livande och i människa görs det. Det är akkurat det. Ja. Det är akkurat det. Och det som täller. Det är att det är ande Kristus här som sannför heimen. Ja. Och det är här och vi alltså lägger oss vann i ägstnet. Det är att vi kunde ju självant berätta till som människor att röna manipulera vid åren och så vidare. Ja. Men det är så att det är från Paulus här och i Sennokrens kapitel 4. Vi har sagt någon läser för att man manipulera Guds år. Ja. Du Guds år ständer, det talar för sig självt. Ja. Guds ande är knutter att hans är året. Ja. Och det året kommer till människor så skapar det liv och ljus innan vi. Men helt enkelt ikke, nå får jeg si en akkurat som vi har i alle måte sagt for i firmen. Helt enkelt ikke døylet at en person i Israel som fullkommen, som døyer for det, og som vi antar synen gjør til at et likam blir brukt til å tjenes, som han gjør og i likam tøyen. Akkurat som løser her. Ja. God er til han som visker utekom. Bære jeg vilje, og jeg visker at jeg vilje sånn. Altså, det er ikke vaknere om morgenen vi har så tanker.
Jag ska bara läta han viska. Så är bara pjoj, jag ska bara läta han. Så kan det inte vara bättre. Nej. Ingen kan tjäna bättre än han. Men det är det här som han säger i Hebreerbrevet att vi släpper från alltså dig om väskorna och kunna tjäna inom livande gott. Ja. Tror jag att han är just möjligt. Alltså lever du Jakob. Ja, det är det. Det är det största. Det är det visst störst. Men boskapen är så ontfått lörd tror jag att han är så djävant, ja. Ja. Alltså han kräver inte, men han djäver, ja. Vi mån till den gamla sattmallan som alla den här krauti av Taimons som levde under till sattmallan. Att det skulle göra och det skulle inte göra och det skulle och så vidare. Ja. Men Jesus kommer, han uppfyller allt krövna. Och han är fullt av värsta så säger han vi också gör så väl. Det är tydligt. Du äger henne fullkomliga som jag har vunnit där. Och till här och vi kan krypa till här och trygg och all lite av han. Det är att han ser att Louis var givet för oss. Han ger oss sina rättvis. Han som tog oss sint. Och han som så lever i oss, vi hela i andan. Och leder oss leja framme. Och vet du, mitt är ju värdläggande att bära avhängig av honom. Men så är det att ägst avhängig av honom i kvarion öron. Ja. Så att vi fungerar som ett likhamme. Den anden som han atlade att vi skulle vara. Akkurat, ja. Vi är inte ena byggvar och ena ödj. Nej. Ena ödnare ödj och har okra, bara okra Guds förhåll vi har han. Men vi är sett samman och ena and. Men hur enkelt är det också? Äger bäger här det här liv och isar. Och jag ser tillvidande om att han lever med mig och han ger mig till aktivitet. Vi kvar annan. Och så lär stanna vid honom. Och han lär sig fram. Han ger värsk som vi inte skulle tro var möjligt. Jag också bara att vi sitter här. Det tar som fralse som det är i landet. Det är att vi kan sitta här och vi har sänt längt om att vi 100 pastar nu. Det är inte något vi har funnit upp på. Men det är något som Herren har lagt fram. Det är inte jag till människorna som ger allt det praktiska arbetet just nu. Så lär sig till som i kvällt. Jag vill tända sjönvarspå, eller det. Och kan höra bådskapen. Det tror jag att likan fungerar. Ja. Och det tror jag räknar till sjölvan är en av änderna som är Guds likan. Vi är födda samma anda. Och vi har samma anda som viskar och vill i oss. För en enkelt av oss. Det är viskliga störst. Jag har ända vi glatt fram till dig. Ja. Jag tror inte det sista värst. Då ger vi lövande dig från lövn. För att jag ska leva för god. Er krossfäst över Kristus. Och nu är det inte långt er som lever. Nej, Kristus lever i mig. Och livet som är nu liv i halten och liv i trunnen och sånt gott. Som älskar mig och gav sig självan för mig. Jag ser till sin egen gott som gilte. Tog fast rättvis vid löv. Så Kristus stäger lunches. Ja. Så här har vi då. Ja. Kristus lövvakar. Ta Kristus lövvakar och åpenbäras då. Ja. Åpenbäras. Ja. Och det är lika med alla tid nu. Det är det tacksamma Herren för att han har fan. Kör det där så grejt för mig när det var för sånt alltså. Att det här likam kunde brukas. Det är ofta höjre man att det är att det är mer på rönt och gott. Men sannolikheten är han som han säger i 15 kapitlet om brönen. Det är han tar sig om akkurat att det här, om det är gåva, så säger han till att kapitel 15, ja. Han säger i vers 13 och 14, god vänaren är fyllt i kon vi alla glädje och ödlom fri i trunne. Så tillkom vi den rojke vänaren vid kraftfärdig antans. I här vi har just en kjallvård där fått lovis om tillkom bröven viner.
Jag tittar till kun själv om det är fotlar av gosk. Fyllte vi öll om kunskap före fyra ösning att amen och varann. Alltså, det är ett av samma personer, ett av samma skapningren som du nämnde Jan, som lever. Och han är fotlar av gosk. Ja. Det är han. Hända lötan Jack Köttbål. Ja, hon räcker sig. Ska du bina på en samvjöpning? Jag gav färg, tack för det att vi kom och sitta här. Och tack för det. Jag har myntligt er. Jag har varit ett bad. Så ska jag vara myntligt. Vi skulle kunna finnas som män, mittlig män. Och som människor, mittlig människor. Eller som kvinnor, mittlig kvinnor. Och bära fram vår lösning, i Paulus. Märdlig rås att det är Kristus. Och herre, vad tackar vi för det så att troar fjädrar som finket uppgaven vi har lantan och skriva ner allt det som du inspirerade dig om. Jag får ha sett av det. Och nu herre, har vi varit till ena löta och vi fäcknas till det här och gläst. Och prysa till någon namn och vitande till det. Jag vet att vi chattar här kommande mycket där, ett land torsdag. Ja, så är vi det här som vi tar hem. Inne i dörren så det här. Tack för er som vän. Tack för er så kära människor som offrar sig ett löj till att kunna få evangeliet ut i mitten och ut om landdatorna. Och herre, herre, kvart du är gav vår. Och Jesu namn, amen. Amen. Så var det här som parsten av Gärstamal kom att änta och vi färre att tacka för er. Og vi er Anja Hansen som tekker opp og redigerer, Ronny Petersson som tekker seg så vel av Ljøvnen, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus for. Pastor av Gjerstamal som hever være, der kan du finne av YouTube under leiter under Ikto Sjønvarsp. Og her som pastor, han kommer eisende være lagt ut her, han blir eisende senter av Kjei Kristelit Kringvarsp, så en av fer. Tusen takk for i hessferd.